Nästa då. Vessen sidan är en kvadrat om arean är 64 kvadratcentimeter. Så har vi sidan. Vi ska ta an då. Area är ju 64 kvadratcentimeter. Så har vi, men arean är också x multiplicerat med x eller x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 64. Så tar vi rutan ur av båda. Så har vi x är lika med 8 centimeter. Varför tar jag inte positiv och negativ den här gången? Jo, därför det här är verklighetsbaserat problem. Och de flesta verklighetsbaserade problem, de har ingen negativa tal. Förutom det pratar vi om ekonomi till exempel. Men om vi pratar om tid och längd, då pratar vi hela tiden om positiva aspekter av talet. Okej? Okay. B nu då. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 81 då. Så tar vi roten ur av båda. Så har vi x är lika med 9 centimeter.